Som sagt, jättekul att se alla 1000 personer, även om det är ett annorlunda sätt att träffas framför datorn och kameran i datorskärmen. Men vi hoppas väl att pandemin går på rätt håll så att vi kan framåt våren träffas på lite olika sätt och framförallt på släktforskardagarna i slutet på augusti i Skövde. Arkiv Digital, företaget som jag, Ann-Lise och Sissi bland annat jobbar i, är ju då en samlad tjänst där man kan hitta mycket av det man behöver i sin släktforskning. Nyckeln som symboliserar vår logga, det är ju då att vi vill vara nyckeln till er historiska kunskap egentligen, där man hittar mycket av materialet. Efter föredraget så blir det en frågestund. Ni kan under föredraget skriva frågor i chatten. Det kan vara så att de ploppar upp för alla andra, så har ni inte någonting som ni måste skriva direkt, så försök att spara frågorna till efter föredraget, så stör det inte föredraget. Tänk på att frågorna ska handla om dagens ämne och hålla dem ganska allmänna. Vi har ingen möjlighet att gå in och hjälpa och leta efter en specifik person, utan det får ni leta själva. Utan vi kan komma med tips på vilket material man kan använda. Och övriga frågor om Arkiv Digital om man använder programmet hänvisar vi till kommande föredrag och att man kan ta kontakt med vår kundtjänst. Arkiv Digital är en abonnemangstjänst och listor och abonnemangslängder hittar man på vår hemsida arkivdigital.se. Det finns bara en enda abonnemangsform där allt material ingår. Och allt material som läggs till i tjänsten under abonnemangstiden fylls på automatiskt utan någon extra kostnad. Vi har också en lärobok som heter Släktforskning på riktigt, som Håkan Skogsjö har skrivit. Det är en grundbok i släktforskning och i boken så använder man Arkiv Digital som exempel på hur man letar kyrkböcker och andra källor. Den kan köpas enskilt och den ingår också i vårt nybörjarpaket tillsammans med ett 3 månaders abonnemang. Och för någon månad sedan så kom där en ny utökad upplaga som numera är på 212 sidor. Den gamla var på 188 sidor. Så är man riktigt nyfiken så finns det möjlighet att köpa den nya boken också. Arkiv Digital består av 3 delar. Dels är det arkivsökning där man idag hittar mer än 90 miljoner bilder och man når det via knappen arkivsökning i programmet. Det är också en knapp som heter registersökning där man idag hittar mer än 230 miljoner registerposter och sökingångar till bilderna. Och den tredje delen är ett släktträdsprogram där man kan spara de uppgifterna man hittar. Koppla registerträffar och kyrkböcker och andra handlingar till släktträdet och man snabbt och enkelt kan återvända till det man har tittat på. Idag ska vi som sagt lära oss lite vad man kan hitta i andra handlingar än de rena kyrkböckerna. Jag har kallat dagens ämne för historien om Sven Niklasson Sjölin. Han levde mellan 1842 och 1881. Släktforska är som att resa. Men stora skillnaden mot en vanlig resa är att vi i släktforskningen reser i tiden. Och genom att titta i olika typer av handlingar så går färden mycket i vårt eget huvud till min egen historia. Till människor som jag aldrig har mött men som är själva förutsättningen för min egen existens. Alltså till mina egna förfäder och släktingar. När man börjar släktforska så jagar man ganska mycket namn, datum och platser. Och allt det brukar man hitta ganska enkelt i kyrkböckerna. Men efter ett tag så vill man på något sätt lära känna personerna lite mer. Vem är det som gömmer sig bakom namnet? Och genom att vara nyfiken och titta i andra typer av handlingar än de jag är van vid så öppnar sig en helt ny värld. Jag kan hitta information om signalement, vad de har sysslat med, lite vad de tänkt och tyckte under specifika omständigheter. Men det gäller att vara nyfiken och läsa i mycket i de gamla handlingarna. Så det här med släktforskning, det är en jättespännande resa. Även om resan är på ett lite annorlunda sätt än vad vi är van vid.
Jag tänkte inte börja sjunga, men jag tänkte citera Lill Lindfors. En av hennes låtar så sjunger hon: tänk dig ha en man i byrån, i en ask bland andra grejer. Och tänk om det hade varit så att man hade haft den här byrån där man drar ut en låda, får en sammanställning över en persons liv. Nu är det tyvärr inte så, men bara tanken på att göra en sån här sammanställning, till exempel för mig själv eller för mina andra släktingar, tycker jag är ett jättekul arbete. Så denna presentationen är ju en del av mitt arbete att dokumentera mina släktingar. Lådan jag tänkte dra ut och prata, titta på idag är ju den som där står Sven Niklasson Sjölin på. När man börjar släktforska behöver man ha grunduppgifterna. Och grunduppgifterna får man i kyrkböckerna. För att komma in i kyrkböckerna så behöver man ett namn på personen man letar efter. Ett datum när han eller hon föds, gifter sig, dör eller bor på ett visst ställe. Och platsen är det tredje värdet man behöver. Var sker detta? Och har jag det och börjar leka detektiv. Jag letar i olika typer av handlingar, i olika källor. Det symboliserar den här linjen, olika källor jag tittar i. Det kan vara hushållslängder, det kan vara domböcker, det kan vara mantalslängder, fängelserullor, kansliförhör eller vad det nu är. Och ju mer jag forskar, ju mer jag letar, desto mer liv får personen i mitt huvud. Jag lär känna honom eller henne. Men som sagt, för att börja måste jag använda kyrkböckerna för att få grunden i min släktforskning. Och jag startar, man brukar starta, med ett namn, med ett datum, med en plats. Jag har träffat på en person i min släkt som heter Sven Niklasson Sjölin. Och han är född den 1 februari 1842 i Nävlinge församling i norra Skåne. I födelseboken står det antecknat att han är född i Röde, det är alltså byn i Nävlinge där hans föräldrar bor. Pappan heter Niklas Sjölin och är soldat och mamman är Ingrid Lavestock. Hon är 34 år gammal när barnet föds 1842. Fadrarna är hustrun Karna Svensdotter i Nävlinge, pigan Kärsta Jönsdotter i Röde, åbon Per Trulsson i Nävlinge och skräddaren Ola Svensson i Röde. Här har jag nu grunduppgifterna. Jag får, vad är det där vad mamman heter, vad pappan heter och vad de bor. Och med hjälp av de uppgifterna så kommer jag in i det som heter husförslängden. Husförslängden för familjen under den tidsperioden när Sven föddes, så hittar jag familjen. Hur den ser ut just där och då. Denna boken täcker 1840-1845. Det som har hänt tidigare för att titta i en tidigare bok och det som har hänt senare för att titta i senare böcker. Här ser jag att på torpet bor rotesoldaten för nummer 4 i Nävlinge, som är sen struket och ändrat till Ljungarum, Niklas Sjölin. Han är född 94 och eftersom detta är på 1800-talet så är han alltså född 1794 i Asarums församling i Blekinge. Hustrun Ingrid Lavestotter är född 1808. Sen har vi Nils, Hanna, Elna, Paul, Sven, som var det ingångsvärdet jag hade, och dottern Bengta. Äldste sonen Nils, som är född 1832, är min farmors farmors far. Så Sven, som vi ska prata om idag, är min farmors farmors farbror. Ganska avlägsen släkt, men det är ju ändå en hyfsat nära släkting till mig eftersom han är bror till en av mina egna anor. Med hjälp av Arkiv Digital och de olika sökfunktionerna som finns så kan jag snabbt och enkelt få ingångar till hushållslängder, till församlingsböcker, till födda, vida, döda under förutsättning att det är registrerat. Och söker jag på Sven Niklasson Sjölin i befolkningen i Sverige som numera täcker 1800-1947 så får jag 9 stycken träffar. Jag får 9 ingångar till handlingar. Och klickar jag på en av dem
så får jag på högersidan upp det som är registrerat i registerposten. Och klickar jag på källan så kommer jag direkt till husförhörslängden. Och det är de uppgifterna som jag använder i min släktforskning. Här har jag följt familjen framåt genom de olika längderna. Vi är framme i längden som täcker 1856-1860. Pappan, Niklas Schelin, har numera blivit så pass gammal att han har fått avsked från soldatyrket. Och han har blivit det man kallar gratialist. Det är alltså en pensionär som har varit anställd i det militära och som får lite pengar för lång och trogen tjänst. Vi hittar hustrun Ingrid Lavesdotter och vi hittar ett antal barn. Sven, som pilen pekar på, han står inskriven att han 1859, när han är 17 år gammal, flyttar till Kristianstad. Och har man inte forskat i trakten så är det kanske lite svårt att veta vad alla prästens förkortningar betyder. Men C-stad, det är ett vanligt sätt att skriva Kristianstad om man kommer i den här trakten som Nävlinge ligger i. Man ska inte bara nöja sig med att titta exakt på det jag är på jakt efter där och då, utan skumma sidan uppifrån och ner. För det kan vara så, som vi ser här, en familj som bor på samma ställe, men där vi ser att dottern Hanna, hon har flyttat hemifrån och bildat ny familj. Eller hon har gift sig och fått barn. Så var nyfiken även här. Titta runt på sidan, för där kan stå släktingar, mamma och pappa till någon som bor inhyses, som gör att man får ny kunskap och nya informationer som man behöver. 1859 flyttar alltså Sven Niklasson Schelin till Kristianstad. Och när man flyttar, då ska man gå till prästen i hemförsamlingen. Man ska säga till honom att nu vill jag flytta. Han skriver ett flyttbetyg eller en flyttattest. Och den tar jag med mig och lämnar dit jag flyttar in. Och när Sven flyttar till Kristianstad har han med sig då den utgående attesten från Nävlinge socken 1859. Här skriver prästen i Nävlinge att det gäller drängen Sven Schelin. Där står när han är född. Här står vad föräldrarna heter. Där står att han nu ämnar flytta till Kristianstad. Där står att han har betygen BC i innantilläsning, C i Luthers katekes, C i förklaringen därav och C i förståelse av salighetsläran. Senaste gången han har gett nattvarden var 1859 den 10 april och han har varit närvarande i förhören och till levernet är han välfredad. Och så avslutar prästen att skriva att han till äktenskapsförbindelse är för ung. Den här attesten som han tar med och lämnar, det är ju prästen i Kristianstads sätt att få reda på uppgifterna om personen som flyttar. Skriver han in att han är förlovad, ja, men då vet ju prästen i Kristianstad det att jag kan inte förlova honom med någon annan eftersom han redan är förlovad med en första person, till exempel. I Kristianstad så dyker han upp vid Vändes artilleriregiment. Han blir alltså antagen som artillerist vid Vändes artilleriregiment i Kristianstad och får där namnet Söderqvist. Det är lite annorlunda att man byter bort ett släktnamn. Oftast var det ju bara de som hade ett sådana namn, alltså ett patronymikon, som fick ett annat namn. Men just här i detta fallet så ändrar man från Sven Schelin till Sven Söderqvist. I rullan så står det att han tidigare hette Sven Schelin. Han är född i Nävlinge församling Kristianstad län den 1 februari 1842. Han är värvad den 1 november 1859. Och på höger sida i samma uppslag så står det att han är 5 fot 7,5 tum lång, vilket motsvarar ungefär 1,71. Han är ogift, hade luthersk religion och till slut så står det att han är approberad, vilket betyder att han är godkänd och antagen, i detta fallet till artillerist. I nästa rulla med 1863 är han fortfarande kvar, samma nummer i samma kompani. Och här skriver man då in att han erhöll avsked på egen begäran
den 4 juli 1861. Numret ersattes den 22 oktober samma år med den värvade artilleristen Nils Stjernström. Så han har alltså varit vid artilleriet i Kristianstad mellan 1859 och 1861. Det är bara några få år, men samtidigt det som har hänt där kanske det som präglar honom resten av hans liv. I husförslängderna för Kristianstad garnisonsförsamling så hittar vi under kompaniets nummer 23 Jöns Svensson, Sven Söderqvist och Nils Johansson Stjernström. Det är alltså de personerna som har tjänstgjort vid det numret under den här aktuella tidsperioden. Min Sven Söderqvist är struken och det innebär ju att han har flyttat därifrån eller att han har dött. Att prästen stryker någon i husförslängden, det är ju prästens sätt att markera att han bor inte längre kvar här. Det står att han kom från Röö 1859, och det stämmer ju, det är ju det vi har hittat, och kan flytta tillbaka till Vinslöv 1861. Men nu var det ju det här med att vara nyfiken. Titta på allt annat som står. Och just i detta fallet, titta ute till höger. Där hittar vi på raden för Sven Söderqvist att han är avskedad för snatteri. Detta har prästen skrivit in. Men det är ingenting som stod i den militära rullan, utan där stod ju bara att han på eget begäran hade fått avsked. Vad är det nu som är sant då? Ja, prästen har skrivit in en parentes. Kan det innebära att prästen inte visste, men han trodde att det var det som var anledningen till att han fick avsked? Ja, vi vet inte, men det kanske ska visa sig längre fram i Svens liv vad som verkligen hade hänt här. Sven får alltså avsked från regementet den 4 juli 1861. I husförslängden står det att han är avskedad för snatteri. I utflyttningslängden, för han flyttar ju därifrån till Vinslöv. Men där är antecknat att han utan laga anmärkning flyttar. Exakt vad prästen menar, det är inte helt enkel. Det kan vara både på ena och andra hållet. Men den 4/7 flyttar han från Kristianstad och vi fortsätter att följa han i kyrkböcker. Dröjer nästan ett år innan Sven antecknad som inflyttad till Vinslöv, nämligen den 6 maj 1862. Där står att han kommer från Kristianstad artilleri och han flyttar till Röö. Det är den rätta flytten. Men var har han hållit hus ett helt år? Ja, det är inget som framgår i kyrkböckerna. Vi kan bara spekulera vad som har hänt. Han har varit anklagad för snatteri. Han kanske skämdes jättemycket för det och ville låta den här historien rinna ut i sanden innan han återvände hem till sina föräldrar och släkt. Men när han skrivs in och man följer honom i Nävlinges kyrkböcker så ser vi att han står som Sven Sjölin och som Söderqvist inom parentes. Men återigen, där står anmärkningar ute till höger i längden. Och förstorar vi upp och läser så ser vi att han är straffad för första resans stöld 1863 till ett års straffarbete. Där står någonting svagt med blyert att han varit vid järnvägen 1863. Och så har han varit täktad. Så snatteriet i Kristianstad, hände det eller hände det inte? Ja, än så länge vet vi inte. Men 1863 så är han uppenbarligen straffad för första resans stöld. Första gången han är straffad för stöld. Men vi fortsätter att följa han i kyrkböckerna att få de grunduppgifterna vi behöver. Straffad för andra resans stöld är han 1865. Och då får han 4 år och 9 månader straffarbete och förlust av medborgerligt förtroende i 5 år. Tredje resans stöld, han straffad för 1870
Då får han 2 år, 2 månader straffarbete och förlust av medborgerligt förtroende i 8 år. Och den 30.11.1870 blir han dömd vid Frosta häradsrätt för tredje resans stöld till 2 år, 2 månader samt 8 års förlust av medborgerligt förtroende. Och för fjärde resans stöld med inbrott. Straffarbete som slutar den 9.11.1879. Och han har alltså fått 6 års straffarbete, förlust av medborgerligt förtroende i 10 år. Så bara genom att följa han i kyrkböckerna i hushållslängden så kan jag då börja få en liten bild av hans liv utöver det som normalt står i kyrkböckerna. 61 anklagad snatteri, kanske därför han fick sluta som artillerist. Om han blev frikänd, ja, vi vet det ännu inte. 1863, första resans stöld med inbrott, 28 dagar i fängelse på vattenbröd, 1 års straffarbete. 1865, andra resans stöld med inbrott, får han 4 år och 9 månader straffarbete, förlust av medborgerligt förtroende i 5 år. 1870, tredje resans stöld, 2 år och 2 månader straffarbete, förlust av medborgerligt förtroende i 8 år. 1873, fjärde resans stöld med inbrott, 6 års straffarbete, förlust av medborgerligt förtroende i 10 år. Här med medborgerligt förtroende har vi ju sett stå ett antal gånger här. Och det ser man ganska ofta om det är någon som har varit dömd för brott. Och begreppet medborgerligt förtroende går egentligen tillbaka till det äldre begreppet god fred. Eller den aktning och trovärdighet som tillkom en fläckfri och hederlig medborgare. Det var ett straff man fick utöver det själva fängelsestraffet, eller det straffet man nu fick. 1864 års lag ersatte barnfridsstraffet med förlust av medborgerlig förtroende. Det kunde vara för alltid eller det kunde vara en viss tid. Att ta ifrån individerna deras medborgerliga förtroende var ett sätt för de statliga myndigheterna att markera att de var mindre tillförlitliga och mindervärdiga. Det försvårade för dem att söka jobb. Man fick inte ha offentlig tjänst. Man fick inte rösta. Man fick inte vittna och så vidare. Och det straffet fanns egentligen ända fram till 1937. Och då visade det sig att det var egentligen ett ganska stort hinder för att återanpassa brottslingarna och försöka få en hederlig försörjning. Och att bli accepterad i en icke-brottslig miljö. Och det var då man tog bort det här straffet. Medborgerligt förtroende eller förlust av medborgerligt förtroende. Nu har vi sett vad som står i kyrkböckerna. Nu ger vi oss i kast med lite andra handlingar som sätter mer liv på personen. När man har någon 1800-talet som har begått brott som har resulterat i fängelsestraff eller häktning så är första instansen man ska titta i det som kallas häradshäkt. Och i fallet Sven Niklasson Sjölins så har han suttit ganska länge på Västra Göinge häradshäkte i Röinge. Här har vi en gammal bild av häktet som kommer från en samling som finns på Osby bibliotek som heter Brogårdssamlingen. I häktena upprättar man varje månad listor på de som sitter häktade. Här har vi häradshäktets lista från maj månad 1863. Stiger vi upp så hittar vi drängen Sven Sjölin från Nävlinge socken, född därstädes, 21 år gammal. Han har medelmåttig växt, ljust hår, blå ögon och valt ansikte. Han är hitförpassad av konungens befallningshavare i länet för stöld och vid Västra Göinge häradsrätt ställs för rätta den 27. Så ytterligare rannsakning i målet utställdes till den 16. Och därefter så har han avgått till länsfängelset den 27. Det jag kan få här, pusselbitarna eller de röda trådarna att följa, det är ju egentligen uppgifter som är knutna till när rättegången är och var man blev skickad för att sitta i fängelse. Här får jag häradshäktets handlingar, en ingång till domboken. Och jag får en ingång till fängelserullarna.
10 år senare sitter han inne igen. Och då skriver man att han är 31 år gammal. Han är 5 fot 8 tum lång. Han har stark växt, blå ögon, blont hår, spretig näsa. Hur en spretig näsa kan se ut, men det kan vi bara fantisera om. Långlagt ansikte och han har en vårta på övre munläppen. Alltså ett signalement. Och detta skriver man ju för att man ska veta att det är rätt person man har att göra med. Tittar vi nu lite mer noggrant på de här stölderna han är anklagad för. Så första stölden var ju då 1863. I början av maj månad så stjäler han en väst, ett par byxor i grått kräde i ett låst rum. Och den som ägde det här var en dräng som jobbade på samma gård som Sven. Sven han erkände och lämnade tillbaka kläder. Och sen blev det inte mer. Men 2 veckor senare så försvann samma kläder igen. Samt en tröja, ett par byxor och 3 par stövlar. Sven hade lämnat orten, vilket gjorde honom misstänkt. Man påträffade honom i här efter lite spaning. Och det var när han var i begrepp att med barntåget bege sig till Malmö. Och det är ju rätt intressant att säga att 1863 så har man fortfarande inte börjat kalla det järnväg utan man skriver barntåg i domboken. Sträckan från här och söderut kommer till bara ett par år tidigare. Nu får jag ju det som är intressant. I domboken berättar nu Sven för domstolen om sitt liv så långt. Han berättar att han är 21 år gammal. Han bodde hemma hos föräldrarna tills han var 12 år gammal. Han hade lärt sig läsa och skriva. När han var 12 år gammal blev han vallgosse i 1 år hos Paul Persson och sedan under kortare tider på andra ställen. Han konfirmerades och därefter hemma och hjälpte sina föräldrar innan han på nytt blev dräng hos Paul Persson. 1859 tog han värvning och senare fick han avsked därifrån. Och därefter har han jobbat med dagsverken på olika ställen. Han erkänner stölden av kläderna. Och han erkänner även att han har tagit ett par tofflor och ett kallskinn. Efter tillgreppen så gömde han sig i ett uthus till midnattstimmen och därefter begav han sig till här. Han säger att han är tidigare ostraffad även om han varit anklagad för ett snatteri i Kristianstad 1861. Och han har även varit anklagad för att ha stulit en järnhacka från en osttryckare i Lommaryd. De stulna sakerna värderas. Och till slut så dömer domstolen Sven Sjölin genom eget och av omständigheterna styrkt erkännande. Till 28 dagar i fängelse på vatten och bröd samt 1 års straffarbete. Ja, vi har följt honom i kyrkböckerna. Men där är han skriven hos föräldrarna hela livet ända fram till han 17 år gammal flyttat till Kristianstad. Men här berättar han själv att han redan när han var 12 år gammal flyttade och tjänade 1 år som vallgås hos Paul Persson. Och sen har han jobbat på andra ställen. Det är saker som inte framgår i kyrkböckerna. Men som man, om man har tur, kan hitta i andra handlingar. Och här får vi ju svar på det här med snatteriet i Kristianstad. Han har varit anklagad, men inte dömd. Utan det som prästen skrev inom parentes. Kanske var en markering att, ja, han var anklagad men aldrig dömd. Natten den 6-7 juli 1865 så får Nils Nilsson en töm och en sele stulen. Dörren var troligtvis inte låst. Och samma natt hade Dragon Fröjd också fått en häst som gick ut i en hage stulen. Och Sven Jönsson hade förlorat en vagn. Nu kommer min egen ana, Svens bror Nils, in i handlingen. Nils, han hittar att Sven har lånat hans rock. Och i rocken, i fodret på locket, hittar Nils en revers för en såld häst i Småland för 126 kronor. Nils drar slutsatsen att det var nog inte någonting som hade gått rätt till. Han lämnar reversen till länsmannen som i sin tur häktar brodern Sven. Sven hävdar i förhören att han har sålt hästen till person som han inte kunde namnge. Han hade fått 50 öre i handpenning och resten, alltså 125,50 på revers.
Han blev övertalad att erkänna och det gjorde Sven till slut. Så andra resans stöld med inbrott sker 1865. Men Sven hävdar i vidare förhör att han blivit lurad av tre personer från Skättelunga. Där han bara visste namnet på en av dem och det var Karl Pettersson. Det var de som hade lurat honom att stjäla hästen och vagnen. Och därefter så hade han i några dagar skjutsat folk runt i trakten. Man skickade ut en allmän efterlysning efter de så kallade Fredrikssönerna från Skättelunga. Och man hörde vid domstolen att de hade setts på Kiviks marknad. Under rättegången så anmäler flera personer att de samma natt fått saker stulna. Och eftersom en del av stölderna skett i Gärds härad så skickar man också dit Sven för att dömas även där. För vid denna tiden var det så att man skulle bli dömd där brottet hade begåtts. Och var det ett annat härad så fick man ta upp rättegången där. Sven frikänns för en del av sakerna han anklagar för i brist på bevis. Men genom egen fri vilja och av omständigheterna styrkt bekännelse döms han för andra resans stöld. Till 4 år, 9 månader straffarbete, förlust av medborgerligt förtroende i 5 år. Bilden ute till höger är en av de här Fredrikssönerna från Skättelunga, Johannes Fredriksson. Och han sitter inne 1861 vid Malmö fängelse där denna bilden är tagen. Och under hans namn så står det att han är av tartarras och han tillhör en beryktad tjusfläkt boende i Skättelunga. Han sitter av 4 år, 9 månader och 1870 är han då på nio dömd för tredje resans stöld. Enkefru kaptenskan Charlotta Dahl på Fulltofta har blivit bestulen på nysilver. Både stora pjäser och bestick och inbrottet skedde natten till den 10 september 1870. En liten kul omständighet om den här enkefru kaptenskan Charlotta Dahl är att hon brukar kallas den engelska drottningens dubbelgångare. Under drottning Victorias tid i England som den brittiska väldets överhuvud fanns det i Skåne en kvinna som var mer eller mindre hennes avbild. De var så lika att senare generationer har förväxlat porträtten i familjen. Och vill man läsa mer om Fulltofta gård och Charlotta Dahl så finns det på en hemsida som jag länkar till där. Bilden på Viveka Charlotte Kristina Dahl som är född Trolle ingår i Arkiv Digitals fotografisamling, porträttsamling från Riddarhuset som man hittar under registersökning och där väljer Riddarhuset porträttsamling. Och tittar man på bilden så ser man ju uppenbarligen att hon är ganska lik den engelska drottningen Victoria. Stölden har skett. Några veckor senare så försöker Sven att sälja en del av detta i Lund och det är då han anhålls. Han berättar i förhöret att han släpptes från fängelset i Malmö den 2 september och reste då genast över till Köpenhamn där han var till den 10 september då han återvände till Malmö. Han fick 21 kronor när han släpptes från fängelset och för det köpte han biljett till Köpenhamnsbåt. Både i Köpenhamn och Malmö försörjde han sig genom att spela kort med okända personer och han säger att han alltid vinner på kortspel. I snitt så vann han 5-6 kronor om dagen. Och i Köpenhamn så bodde han på olika härbergen och i Malmö under bar himmel i hamn. Den 14 september åker han med järnvägen till Lund och där vandrar han runt lite. På östra promenaden så träffade han för honom helt okända personer som var ordentligt klädda och de började spela kort. Sven, han var ju världens kortproffs eftersom han hävdar att han aldrig förlorar och alltid vinner. De spelade ett spel som kallades Dubb och spelet som numera heter Dubb David var 5 kort och den som tar alla stick vinner. Insatsen var oftast 25 öre som Sven berättar i förhören. Men efter ett tag så hade en av spelarna förlorat alla sina mynt och då tog han fram en massa ny silverskedar som användes som insats.
Sven Schelin, han fortsatte vinna och han vann också skedarna. Det är inget konstigt att man satsar annat än pengar, säger han. Det är vanligt att man vågar spela om vad för något som helst. När spelet var slut så gick han till Judel Grudinski som var museets trosbekännelse affär och han ville sälja skedarna. Och Sven, han ville ha 100 kronor för skedarna som han hade vunnit i kortspel. Men Judel, han erbjöd honom bara 10 kronor. Sven, han gick hela tiden ner i pris och Judel, han stod fast vid sina 10 kronor. Men eftersom Sven hela tiden prutade på sig själv och kunde acceptera mindre och mindre så började Judel fatta misstankar och skickade iväg sin hustru efter en poliskonstapel. Han hade också sett att det fanns initialer och vapensköldar på skedarna. Så det var ganska uppenbart att det inte var Svens egna skedar. Sven häktas av polisen och hela historien börjar då redas ut. Sven hävdar att han inte varit inblandad i stölden utan samma natt som stölden skedde så var han fortfarande kvar i Köpenhamn. Polisen i Lund går så långt att man tar med sig Sven, åker över till Köpenhamn och går runt med honom på de platser där Sven hävdar att han sov. Men ingen där i Köpenhamn känner igen honom. Och till slut så hävdar han att han har fått dem av en kypare från Ystad. Och inte det heller tror man på. Och till slut så blir det då att han har vunnit dem på kortspel. Polisen i Lund förhör folk från Fulltofta. Man förhör makarna Grudinski. Men i brist på bevisning så frias Sven Schelin från allt ansvar om delaktighet i stölden som genomförts hos målsäganden, enkefru kaptenskan Charlotta Dahl på Fulltofta. Men han döms för att ha medvetet och varit att det är stöldgods och att han har försökt avyttra det. Han får 2 år, 2 månader straffarbete, förlust av medborgerligt förtroende i 8 år. I samband med detta sätts han in på fängelset i Malmö. Och blir man insatt där så är det ganska stor chans, får vi vill säga, för dem var det kanske en risk, att man blev förhörd på landskansliet. Den 22 september förhörs strafffången Sven Niklasson Schelin. Och där berättar man lite mer om honom. Ungefär samma sak som vi redan har sett, att han blivit frisläppt från straffängelset den 2 september. Han har på nytt blivit häktad den 14 i Lund för innehav av 2 silver och 4 större skedar av nysilver. Och det hade då försvunnit natten mellan den 9 och 10 hos enkefru Charlotte Dahl på Fulltofta. Han hävdar återigen att han har spelat kort och vunnit de här. Vallningen, som man kallade det, när polisen i Sverige åker över till Köpenhamn, finns också införd i den här landskansliet förhörsprotokoll. Det är Köpenhamns polis som skriver en rapport och skickar över till Sverige att den svenska arrestanten Sven Niklasson Schelin har uppgett att han har bott på olika ställen. Man har åkt runt och frågat folk som driver de här hotellen eller rumuthyrningarna, men ingen känner igen honom. Här har jag ju då återigen genom att titta i andra handlingar hittat en hel historia om honom och även lite bakgrund till vad han är anklagad för. Han sitter i fängelse igen och strax efter han kommer ut är det dags för 4:e resan stöld med inbrott. 11 augusti 1873 häktas han för nya inbrottsstölder i Västerlands gård natten till 8, i Kvinne prästgård natten till 9, i Kvinne gästgivargård natten till 10 och i Hanaskog sätesgård natten till 11. Fönster var sönderslagna på prästgården där man hade tagit pengar och kläder och dessa hade man då hittat på Schelin. På gästgivargården hade han besökt 8 rum då nycklarna alla hade hängt vid dörrarna. Han hade tagit med sig porslin och smycken. På Hanaskog bodde greve Vaktmeister. Han hade kommit hem sent efter en resa. Han hörde något ljud inifrån huset och blev misstänksam. Han väckte en tjänare. Tillsammans gick de på det hållet där ljudet kom ifrån. Och de såg en karl som låg gömd under ett divanbord.
Greven och tjänarna gick ut igen, kallade på mer folk. Och när de väl var många på plats så gick man och nio in i rummet, nu med en laddad revolver. Man sa att han skulle komma ut och till slut så gjorde Schelin det. Men han rusade mot greven med en kniv. Man satte revolver mot honom och då lugnade han ner sig. Och Schelin hade låtit häkta sig. På Hanaskog hade han tagit smycken och andra saker som han hade tagit på sig och hade på sig när man häktade honom. Sven, han nekade till alla stölderna i prästgården och på gästgeriet, men erkände i Hanaskog. Ja, kanske inte så konstigt eftersom det var där han blev tagen på bar gärning. Han hävdade att pengarna hade han kommit och fått från arbete hemma vid, men det var helt orimligt enligt åklagaren. Men Sven Schelin står dock fast i sin berättelse som han står. Målet återupptogs några veckor senare och då hade man hittat ännu fler stulna saker från Önesta och man remitterade till en annan häradsrätt. Schelin i sin tur hävdade att han hade köpt allt på Hörby marknaden. Återigen, han nekar till allt utom inbrottet i Hanaskog i avsikt att stjäla, men han stal ingenting. Han hade dock svårt att förklara varför han hade handskar på sig som inte passade hans händer. Och när han fick det beviset mot sig så tog han tillbaka påståendet att det var hans. Och då varnades han också för att han hade missbrukat eden. Men han förnekar fortfarande allt utom Hanaskog. Kommer några nya vittnesmål och ett försök att få honom fälld så tar åklagaren fram ett nytt bevis. Man konstaterar att Schelin hade en egendomligt formad fot. Man hittar ett avtryck av en konstigt formad fot utanför gården och det bevisar ju att han även varit på plats vid de stölderna. Han kan dock inte fällas för stölden i Önesta, men de andra stölderna gör att han döms till fjärde resans stöld med inbrott. Åklagare, målsägare är nöjda med domen, men Sven som inte har någonting att förlora överklagar till hovrätten. Ett par veckor senare så bekräftar hovrätten häradsrättens dom. Och han blev dömd till 6 års straffarbete, förlust av medborgerligt förtroende i 10 år. Rullan från Kristianstads fängelse skriver man att han är 31 år gammal. Han har ljust hår, blå ögon, långt ansikte, rak näsa, hög panna, 5 foot 8 tum lång. Lite i högerkanten på fängelse. Kommandanten eller vem det nu är som har skrivit rullan att han har varit utan uppfostran en stortjuv som troligen är omöjlig att rädda åt samhället. Han kan både skriva och läsa och har naturligt gott begrepp. Alltså att han förstår kristendomen. Men man gör ändå en anteckning att Sven, har man nu kommit fram till, han är ett hopplöst fall. En stortjuv som troligen är omöjlig att rädda åt samhället. Rullorna fortsätter på fängelset. Han blir inskriven i olika års rullor. Och när vi kommer fram till rullan 1875 så är det inskrivet att han är införd till Malmö. Och när han blir utcheckad så att säga från Kristianstad fängelse så kvitterar han med sin egen namnteckning att han har fått tillbaka de sakerna han har med sig in när han kommer och det han har tjänat under fängelsetiden. Så det är ju rätt fantastiskt att hitta hans egen namnteckning i en fängelserulla. Han blir insatt i Malmö centralfängelse 1875. Han står ganska mycket information när och var han är dömd, vilka pengar och andra saker han har med sig. Men han skriver också in att han har fått 4 dygns mörkcell för näsvighet mot bevakningen. Och 1 år senare har han fått 4 dygns mörkcell för trots och olydnad. Så här får vi på något sätt en känsla av vad som har hänt under fängelsetiden. I kanten står där natten 1877 mellan den 13 och 14 september rymmer han till lika med fången nummer 70, August Johansson. Och de rymmer alltså från Malmö fängelse. Sven Schelin som i Malmö har fått fångnummer 57
bestämmer sig att rymma tillsammans med August Johansson. Han sitter inne för tredje resans stöld. De förbereder sig jättenoga. De jobbar i fängelsets snickeriverkstad där de lite då och då tar små saker. Ibland kan de få med sig en spik och som tur var så har de också fått med sig en nyckel. Då kommer så natten då de tröttnat på livet inne i fängelsets murar. Natten mellan den 13 och 14 september 1877 smyger de iväg och de lyckas rymma. Exakt hur förtäljer inte historien. Man spekulerar lite hur det gått tillväga. Men ganska snabbt blir rymningen allmänt känd, upptäckt. Och fängelsedirektören som heter Stackelberg slår larm till polisen i Malmö. Och rymmarna ska efterspanas. Totalt deltar 6 poliser i spaningen. Och de har spanat natt och dag, skriver man. Polisen skriver i sin rapport att de har genomsökt större delen av Malmöhus, Kristianstad samt Karlskrona och Kronobergs län. Jag som lekman tycker det är rätt intressant att man 1877 på endast 6 man kan spana av större delen av Skåne, Blekinge och Kronobergs län. Men de hade kanske andra metoder än vad polisen har idag. Dagen efter rymningen skriver Sydsvenska Dagbladet en lång artikel om själva rymningen. Man skriver bland annat att en djärv rymning har i går natt företagits. Då tvenne straffångar med hjälp av falska nycklar nästan under bevakningens ögon lyckats undkomma. En av fångarna, troligtvis Folin, som var den klänaste till växten, hade räckt ut handen genom dörrgallret med en falsk nyckel och lyckats öppna sin egen celldörr. Och därefter hade han gått och öppnat även för Johansson. Rymmarna hade jobbat i snickeriet under tiden man byggde om fängelset. Och dessutom hade Johansson varit förman för ombyggnad. De tar sig igenom hela fängelset med hjälp av de falska nycklarna. Och de undviker att bli sedda av vakterna. Sista saken de hade kvar för att komma ut var att utvidga gallret. Man säger att de har försökt men de har misslyckats. Då hade de gått tillbaka ut på gården där tagit en stege och med hjälp av den tagit sig över den 19 fot eller nästan 6 meter höga muren. Under natten fanns det 4 vakter inne i fängelset och 6 vakter utomhus. Men ingen av de 10 vakterna hade sett eller märkt någonting. Man hittar en nyckel på muren där man gissar att de tagit sig över. Och man tror alltså att det är Johansson som har skaffat sig nyckeln när han var förman. Samma nyckel, konstaterar man, går till alla dörrarna utom nattcellsdörrarna. Man kan alltså gå runt i fängelset utan att behöva ändra nyckel. Man behöver andra nycklar till fångcellerna men inte resten av fängelset. Landshövdingen, Malmöhus län, utfärdar en allmän efterlysning. Man skriver att straffången 57 Sven Niklasson Schelin och 70 August Johansson, vilka natten mellan den 13 och 14 denna berett sig tillfälle att rymma från straffängelset här i staden. Schelin, han är dömd för fjärde resans stöld. Han skriver när och var han är född. Han har blont hår, blå ögon, rak näsa och valt ansikte, 5 fot 8 tum lång. Johansson, han är dömd för tredje resans stöld. Han är 5 fot 3 tum lång, mörkblå ögon, mörkbrunt hår, skägg samt ovalt ansikte. Och man uppmanar att den som hittar dem ska gripa och arrestera dem. Samma efterlysning publiceras också i tidningarna. Så hela Sverige får mer eller mindre läsa om rymningsförsöket och att man nu letar efter dem. Värnamo tidning skriver om det. Och det går till och med så långt att Svenska Tribunen som ges ut i USA skriver om att det har skett en djärv rymning i Malmö. Där tvenne straffångar, Sven Niklasson Schelin och August Johansson, med tillhjälp av falska nycklar undkommit straff- och arbetsfängelse till Malmö. Men lyckan den som varar så länge. Efter ungefär 2 veckor i frihet blir de ifattkomna och återigen gripna.
Spaningen blir ett lyckligt slut, skriver man i tidningen. Det går ganska trögt i början. Man får upp ett par spår söderut från Malmö. En bonde hör av sig och berättar att han har sett två skumma figurer. Det första spåret kommer upp, poliserna följer dem och sen så får man successivt fler tips från allmänheten. Från Malmö går det vidare mot Oxie där de har legat gömda en höstack. De gör inbrott i en gård i Oxie, fortsätter samma natt i Skabersjö och därefter ligger de också i en halmstack. Natten därefter åker man vidare mot Brågarp där man är inbrott i prästgården och där tar man yllekostymer, hattar, kläder, en laddad dubbelbössa och ett kruthorn. Och det är ju först nu de kan byta ut sina fångkläder. Och fångkläderna hittar man i en mälgrav i närheten av prästgården. Flykten fortsätter mot Lund och därefter längs järnvägsspåret mot Eslöv. Från Eslöv fortsätter de längs järnvägen till Hurva där man gör inbrott och tar en häst och en vagn. Nordlig riktning mot Västra Göinge och de stora skogarna, sannolikt i Nävlinge där ju Sven kom ifrån och kände väl till trakten. Man stannade vid Sinklarsholm i en dryg vecka där man uppehöll sig i skogen och med nattliga utflykter i alla riktningar gjorde åtskilliga inbrottsstölder. Bland annat så stal man punsch, foder, ostar, kläder, häst och vagn. Och till slut så påträffar man Sven Sjölin och August Johansson i närheten av Älmhults järnvägsstation på den stora landsvägen där de anhölls. De rymde den 13 och blev anhållna igen den 26 september. Återigen nya kansliförhör i Malmö när man blivit bakatransporterad. Nu skriver man att Nils Sjölin är 5 fot 9 tum lång. Han har ljust hår, blågra ögon, flintskallig, 36 år gammal och vid rymningen undgick han bestraffning för fjärde resans död. Och det som nu kommer upp kommer pågå i över ett år. De skickas med fångtransporter kors och tvärs genom hela Skåne och Blekinge. Man ska bli dömd i det härad eller det staden där brottet har begåtts. Och här kan jag, om jag verkligen leker detektiv och kartlägger, komma fram till precis hur de har gjort och vad de har snott. Totalt handlar det om 13 stölder där 10 är inbrott. De har stulit saker för 1912 kronor 27 öre. Och om man räknar om det som utfarar det 114 000 kronor om man räknar med konsumentprisindex. Och strax över 2 miljoner kronor om man räknar med löneindex för en vanlig industriarbetare. Allt överklagas till hovrätten och domarna från häradsrätten fastställs av hovrätten. Och man dömer Sven Sjölin till livstidsarbete och för alltid förlust av de medborgerliga rättigheterna. Han har rymt från fängelset i Malmö en gång, vilket innebär att han kan inte sitta kvar i Malmö. Utan ganska strax efter så bestämmer fångvårdsstyrelsen att han ska bli transporterad till Landskrona och därefter till Varbergs fästning. Och i Varberg så kommer något nytt beslut från generaldirektören för fångvårdsstyrelsen att han i bojor ska transporteras till centralfängelset i Karlskrona den 16 juli 1881. Han blir inskriven i Karlskronas fängelse. Men bara efter en månad så har Sven tröttnat på livet bakom lås och bom. Har han lyckats rymma en gång, varför inte prova en gång till? Men ute i kanten i fångrullan så står det att han är död den 21 augusti genom att erhålla skottsår vid försök till rymning den 20 augusti 1881. Och nyfiken som han är så letar man ju såklart upp dödboken från Karlskrona straffängelse. Och här ser vi SCB, Statistiska centralbyråns utdrag. Och där ser vi längst ner att han har varit livstidsfånge och han har dött 39 år, 6 månader, 21 dagar gammal av skottsår. Fängelsedirektören skriver dagrapport den 21 augusti. Han bland annat skriver att klockan 2.15 på eftermiddagen rymde livstidsfångarna Strandberg och Sjölin och 2.30 så återkom Sjölin.
Dagen efter, 7.15, avled livstidsfången Schelin. Och det som nu uppspelar sig är ju också att vi får en bild hur administrationen går till och så vidare. Fängelsedirektören i Karlskrona, han rapporterar snabbt inträffat till landshövdingen i Karlskrona. Och han skriver att det har varit ett försök att rymma med båt från fängelset över Saltösund. Men de blev därvid straffade och sköts av bevakningen. Strandberg hoppade i sjön och sjönk, men Schelin stannade svårt skadad i båten och sedan förd i land. Landshövdingens brevdiarier kan följa ärendet. Inkomna brev, skickade brev, men allting handlar ju då om det här rymningsförsöket. Efter rymningen och efter dödsskjutningen började bubbla ganska ordentligt under ytan på fängelset. Både fångar och personal var irriterade. Fångpersonalen hävdade att rymmarna nog hade kunnat tas även utan att skjuta dem. Och de hävdade att folk som hört av sig, som var ute med båtar och skrikit till fångvaktarna att inte skjuta, för de kunde gripa fångarna, men man sköt dem ändå. En sergeant Hultberg begick en stor försummelse i samband med rymningen. Han bröt mot direkt order att inte direkt ro efter rymmarna och lät dem komma undan längre än nödvändigt. Konstaplarna Engman, Stenmark och Lilja bör inte den närmaste tiden arbeta då de kommer för nära beröring med fångarna. Och de själva önskade bli transporterade till ett annat fängelse, helst Landskrona. Och fängelsedirektören, han besökte personligen alla livstidsfångarna och de som ville fick yttra sig och framföra klagomål. I huvudsak var de missnöjda med att de hade skjutit efter rymmarna och fängelsedirektören skriver till fångvårdsstyrelsen att egentligen så tror han att den bakomliggande orsaken var missnöjet med att de inte får bruka snus eller tobak på fängelset i Karlskrona som de får göra på de andra fängelserna. Blekingeposten skriver om rymningsförsöket. Här namnger man inte personerna, men det är ju uppenbart när man har hela historien vet man att det är detta som gäller. Och närmare så här kommer man egentligen inte. Här har vi ju ett av breven som är skrivna till direktören från straffängelset i Karlskrona med tjänstepost. Och det är ju dessa breven som uppgifterna om min släkting Sven Schelin har stått. Polisunderrättelseböckerna skriver man också att de har rymt och att de har mist livet under själva rymningen. Och bland det sista som händer är ju då att bataljonsläkaren Marcus Forsberg får i uppdrag att obducera Sven Schelin den 22/8. Och ett par dagar senare så skickar han tillbaka rapporten och attesten till landshövdingen. Och man skriver att den 20 så har man med båt sökt rymma från straffängelset över Saltösund. Man har blivit träffad av gärdsskott av bevakningen men fasttagen och förd till cellfängelsebyggnaden. Där han avkläddes och blev lagd i en säng. Läkaren kom till den skjuten ungefär 1 timme och 15 minuter efter skottskadornas erhållande. Och då fann man Schelin vid sin fulla sans. Han kunde röra sig i sängen, man såg tydliga såröppningar efter kulorna på 5 ställen. 2 på högra armens yttersida med 6 cm mellanrum. 1 på högra sidan av revbenet, någon framför axellinjen. Och 20 cm avstånd bakom. Och den nedre, nede den förra i ländryggen. Samt 1 på högra skinkan. Ur dem framkom vid undersökningen med finger inte speciellt mycket blod. De hade dock blött ganska ringa även tidigare. Såväl hjärtverksamhet som hudfärg och ansiktsuttryck tillkännagav inga stora svåra inre blödningar. Han ordinerades is invärtes och isomslag utvärtes. Framåt kvällen så började han kräka och det fortsatte hela natten till närmare döden som inträffade strax före klockan 8 påföljande morgon. Den yttre besiktningen säger att han var 1,79 lång. Han hade gott hull och god utbildning av muskulaturen. Han sammanfattar testen att det är särskilt 3 skott. 1 skott som har genomträngt högra överarmens yttersida inte varit livsfarligt. 1 skott som har krossat det 9:e revbenets ända.
genomträngt bukhinnan, trasat sönder leverns främre rand, genomborrat grovtarmen och därigenom orsakat exkrementutgjutning i bukhålan, samt därefter utträngt i jämnhöjd med tredje ländkotan, och vilket skott verkade vara orsak till hans död. Och ett skott som genomgått bakre övre delen av högra låret, genomträngt nedre bäckenet där kulan påträffades. Det har varit nervskador som tillsammans med det andra skottet förorsakade död. Fängelset Karlskrona, allting pågick, är ju närheten till vattnet. Så att rymma i en roddbåt över vattnet var nog det närmaste man kunde komma. Enligt 1881 års berättelse så har det varit i Karlskrona det året 15 rymningar. Totalt är det 117 personer som sitter där på livstid och 147 är där på straffarbete i mer än 2 år. Av dessa 264 fångar är 83 respektive 105 ogifta, 13 respektive 27 är gifta med barn, 18 respektive 10 är gifta utan barn. De som sitter inne på straffarbete är till exempel en lärare men också en skarprättare. 3 stycken är militärt manskap, 27 stycken har slutat sin tjänst som militärer. 7 stycken är sjömän, 3 handlande och 75 stycken är hantverkare där skomakare är mest förekommande. Och utöver dem så är det tjänstegoner och arbetare som är drygt 100 personer. Fler än hälften av dem som sitter inne är mer än 50 år, alltså de flesta är livstidsfångar. 41 stycken sitter för mord, 22 för dråp, några för förfalskningsbrott och misshandel. Och de allra flesta som sitter inne är för fjärde resan stöld eller däröver. Och då är det oftast då man får livstid. Prästen vid fängelset skickar en attest hem till hemförsamlingen i Nävlinge. I Nävlinge blir Sven Niklasson Schelin införd i församlingens dödbok. Där står att han är 39 år, 6 månader och 21 dagar gammal, icke gift, avlidit av skottsår som han erhöll vid försök att rymma på centralfängelset i Karlskrona. Släktforska, det är som att läsa den bästa av alla veckare, veta att det spännande aldrig tar slut och dessutom är jag själv huvudperson. Det vi har sett nu under den här timmen är ju då vad man kan hitta. Och man är lite nyfiken. Man letar lite detektivsaker. Och såklart så ska man ju ha tur och ha rätt typ av folk i sina släkttavlor. Hans bror skötte sig. Han har inte så här mycket information om. Men det är ju tack vare att Sven gjorde vad han gjorde som jag hittar mycket saker som gör att jag kan få en bild av honom som jag inte hade fått annars. Tyvärr är det ingen bild, fotografi på honom. Man börjar 1878 att fotografera grova brottslingar när de släpps fria från fängelset. Om han inte hade rymt och blivit ihjälskjuten är det mycket möjligt att han släpps fri ett antal år senare. Och då kanske det har funnits ett fotografi på honom. Det är ett fåtal fall där det är fotografier på de som sitter inne. Annars är det bara de som släpps fria. Vad jag har upptäckt. Finns det möjlighet att ställa frågor på att skriva dem i chatten. Och vi tar dem i ordning här med hjälp av Ann-Louise och Sissi. Frågorna ska handla om dagens ämne och försöker hålla dem lite allmänt. Och har ni frågor om själva arkivdigitalprogrammet så titta på kommande föredrag eller ta kontakt med vår kundtjänst. Och glöm inte följa oss på våra sociala medier, vår blogg, Facebook och YouTube för att se information om nytt material vi lägger ut och gör tillgängligt. Och även alla de här inspelade filmerna. Kul att ni stannade kvar och lyssnade och hoppas ni fick en liten inblick i Sven Niklasson Schelins spännande liv.